om kostnadsökning i välfärden avslutad. Kammaren övergår då till att debattera interpellation 294 av Ulla Andersson V angående kommunernas ekonomi. Ordet går först till statsrådet Ardalan Shekarabi för ett anförande. Varsågod. Tack fru talman. Ulla Andersson har frågat finansministern hur hon avser att prioritera resurserna i statens budget för att kompensera för de demografiska förändringar som nu sker i befolkningen och för den vikande konjunkturen som påverkar kommunsektorn mycket påtagligt, inte minst i Gävleborg. Arbetet inom regeringen är så fördelat att det är jag som ska svara på interpellationen. Svensk ekonomi står väl rustad för att möta kommande utmaningar. Budgetunderskott har vänts till överskott, sysselsättningsgraden är den högsta på över 25 år och statsskulden är den lägsta nivån, är på den lägsta nivån sedan 1970-talet. Full beredskap ska finnas för att hantera en situation där konjunkturen vänder och överenskommelsen om det finanspolitiska ramverket ska värnas. Det är två viktiga delar i januariavtalet som är en sakpolitisk överenskommelse mellan Socialdemokraterna, Centerpartiet, Liberalerna och Miljöpartiet de gröna. Det är otänkbart för regeringen att äventyra välfärdens finansiering. En hög sysselsättning är grunden för den gemensamma välfärden. Ett jobb är den viktigaste förutsättningen för egenförsörjning och för utrikesfödda etableringen i det svenska samhället. Jobb och sysselsättning är prioriterade områden i januariavtalet. Förra mandatperioden gjorde regeringen historiska satsningar på välfärden. Utöver välfärdsmiljarderna ingick regeringen exempelvis överenskommelse om stöd till landstingen för bättre resursutnyttjande i hälso- och sjukvården. Under denna mandatperiod kommer regeringen att fortsätta värna välfärden, exempelvis genom att arbeta för att i jämn takt förstärka de generella bidragen, vilket är en viktig del av januariavtalet. Exempel på andra statliga insatser utöver bidrag för läkemedelsförmånen om drygt 28 miljarder kronor 2019 är överenskommelsen med SKL om satsningar med miljardbelopp för att stärka svensk hälso- och sjukvård. Regeringen kommer också tillsätta en välfärdskommission för att stärka välfärden. Det kommer också även fortsättningsvis behövas andra statliga insatser som stärker välfärden inom specifika områden. Det behövs en kombination av åtgärder för att värna och stärka välfärden. Staten ska ge goda förutsättningar för det omställningsarbete som kommer att krävas. Kommunerna och landstingen behöver fortsätta sitt arbete med effektivisering och med att utveckla sin verksamhet efter nya förutsättningar inom ramen för den kommunala självstyrelsen. Det kommunalekonomiska utjämningssystemet är en betydelsefull del för att skapa goda förutsättningar för kommuner och landsting. En uppdaterad och förstärkt kostnadsutjämning som går i takt med samhällsutvecklingen och i högre grad kompenserar för gleshet och socioekonomi är viktig för att skapa likvärdiga ekonomiska förutsättningar. Beredningen av förslaget pågår nu i regeringskansliet. Med starka statsfinanser är Sverige väl rustat för att möta utmaningarna. Det är viktigt att de existerande medlen används på ett effektivt sätt. Kommande år finns ett behov av att prioritera hårt för att mer resurser ska gå till välfärden. Regeringen följer noga utvecklingen av ekonomin i kommunsektorn. Tack. Tack för det. Och då går ordet till interpellanten Ulla Andersson V för ett anförande. Varsågod. Tack fru ålderspresident, och jag får börja med att tacka statsrådet för svaret. Som vanligt kan jag konstatera att regeringens företrädare lyfter fram en av de reformer som Vänsterpartiet drev igenom i budgetförhandlingarna förra mandatperioden, de 10 välfärdsmiljarderna, som både var viktiga och historiskt stora. Likaså tycker jag att det är bra att utjämningen mellan stad och land i det kommunala utjämningssystemet utjämnas något litet. Däremot utelämnar statsrådet i sitt svar att de 2 öronmärkta miljarderna till äldreomsorgen för att öka bemanningen numera är borttagna genom Moderaterna och Kristdemokraternas budget och som regeringen har valt att inte återinföra.
Statsrådet vet precis som jag att kommunsektorn har stora ekonomiska problem framåt. De demografiska förändringarna här och det toppas då med en annalkande lågkonjunktur. Statsrådet har många vackra ord men presenterar ingen lösning på den frågeställning jag har i min interpellation. Sveriges kommuner och landsting bedömer att det behövs 38 miljarder förutom det regeringen redan har planerat tillföra de närmaste åren. Och då räknar ändå Sveriges kommuner och landsting med att ett 40-tal kommuner kommer att behöva höja skatten och likaså ett antal landsting. Sveriges kommuner och landsting bedömer alltså att fler kommuner än under finanskrisen kommer att behöva höja skatten. Att var tredje landsting kommer att gå med underskott och likaså över 100 av landets kommuner. Konjunkturinstitutet bedömer att vi behöver 90 miljarder fram till 2026. Och vi vet att nästa år kommer det vara svårt och de kommande åren ännu värre. Samtidigt har ju, som precis som statsrådet säger, staten väldigt goda finanser och skulle kunna förhindra besparingar och nedläggningar som nu planeras. Vi har haft ett överskottsmål för statsfinanserna just för att vi skulle möta de demografiska förändringarna. Ja, de är här nu, men var är pengarna? De tillskott Sveriges kommuner och landsting och Konjunkturinstitutet menar behövs är ju för att upprätthålla dagens kvalitet eller personaltäthet i välfärden. Fram till 2026 behöver vi 500 000 fler anställda i välfärden. Av dem är 110 000 undersköterskor eller vårdbiträden. Och det är alltså för att hålla dagens personaltäthet. Och jag tror att de flesta av oss skulle säga att dagens personaltäthet lämnar mycket övrigt att önska. Ta till exempel landets äldreboenden, där sjukfallen är nästan dubbelt så höga som på övriga arbetsmarknaden. Eller hemtjänsten i Luleå som nu får vite på grund av att kommunen förväntar sig att hemtjänstpersonalen i sina luckor ska fixa den tvingande dokumentationen enligt lagstiftningen i de hål de ska ha i sina scheman. Scheman som vare sig har kör- eller gångtid inlagda. Vi har ett förskoleuppror och ett undersköterskeuppror på grund av välfärdens underfinansiering och därmed bristande personaltäthet. Men statsrådet verkar rätt svarslöst. Och så är det nog när en fjärdedel av det reformutrymme man anser finnas från regeringen istället väljs att lägga på sänkt skatt för landets höginkomsttagare. Dagen efter undersköterskeupprorets demonstrationer mot ovärdiga och orimliga arbetsvillkor runt om i landet så kunde vi läsa rubriker som pengaräng över höginkomsttagare, guldregn över landets höginkomsttagare. Undersköterskorna vill ha ett arbete de kan orka med, där kroppen och hjärnan håller och har rätt till en fritid där de också kan leva. Och de gör det självklart för de äldres skull. De anser ju att de inte kan utföra sitt arbete på det sätt som behövs. Högavlönade män däremot behöver inte demonstrera för att bli lyssnade på. I Socialdemokraternas Sverige sliter kvinnorna ut sig i välfärden medan högavlönade och välbeställda män får stora skattesänkningar. En politik som smakar rätt illa. Tack för det. I Ulla Anderssons anförande instämmer Andreas Lenkvist Manriguez. Vi överlämnar ordet till statsrådet Shekarabi. Varsågod. Tack fru talman och tack Ulla Andersson, inte minst för engagemanget för den svenska välfärden och för minskade klyftor i vårt samhälle. Jag och Ulla Andersson var ju direkt delaktig i arbetet med att öka resurserna till kommunsektorn under förra mandatperioden. Då regeringen och regeringspartierna tillsammans med Vänsterpartiet fokuserade på att öka de generella statsbidragen och de riktade statsbidragen till kommuner och landsting. Och därmed skapades bättre förutsättningar för kommuner och landsting att kunna upprätthålla kvaliteten i den svenska välfärden. Jag kan lugna Ulla Andersson med att även under denna mandatperiod kommer regeringen att prioritera kommunerna. Det framgår väldigt tydligt av januariavtalet att de generella statsbidragen ska öka i jämn takt. Och vi har också en hel del riktade satsningar till olika sektorer i den kommunala sektorn som jag också nämnde i svaret. Välfärden behöver mer resurser. Där finns ingen konflikt mellan regeringens bedömning och Vänsterpartiets bedömning. Vi behöver mer resurser i svensk välfärd, inom äldreomsorgen, inom sjukvården, inom skolan. Och kommuner och landsting ska få mer resurser. Men det är inte hela svaret. Vi måste också ha en rättvisare fördelning av resurserna. Och därför arbetar nu regeringen med att så snabbt som möjligt få på plats en förstärkt och uppdaterad kostnadsutjämning så att de kommuner som har de största behoven utifrån sin struktur också ska få
en större del av kakan. Så vi måste ha en kombination av mer resurser till kommunsektorn, vilket är helt i linje med det som fastslagits i januariavtalet, och en rättvisare fördelning i kommunsektorn, vilket kräver då en uppdaterad och förstärkt kostnadsutjämning bland annat. Vi har en dialog med Sveriges kommuner och landsting. Inom ramen för den årliga dialogen så diskuterar regeringens representanter med Sveriges kommuner och landsting utifrån de olika bedömningar som har gjorts. Och även finansministern har ju också bekräftat och talat om de stora behov av mer resurser som finns i den kommunala sektorn under de kommande åren. Självklart kommer det här vara av högsta prioritet i vårt arbete. Men vi får inte glömma att en förutsättning för att vi ska kunna öka resurserna till den kommunala sektorn, till välfärden, är också att människor kommer i arbete. Och därför är det viktigt också att fokusera på de delar av politiken som handlar om att göra det lättare för människor att få en egen försörjning och därmed också betala kommunalskatt som en förutsättning för välfärdens finansiering. Tack så mycket. Tack för det. Ordet går till Ulla Andersson. Varsågod. Tack, fru ålderspresident. Jag kan ju också konstatera att regeringen planerar att tillföra ungefär 5 miljarder i generella statsbidrag till landets samtliga 290 kommuner och 20 landsting. Samtidigt då så planerar man att sänka skatten för de mest välbeställda höginkomsttagarna, det vill säga framförallt då män i Danderyd och Djursholm, med 6 miljarder. Det vill säga de här välbeställda inkomsttagarna får mer av regeringen i tillskott än vad hela kommunsverige och landstingssverige får tillsammans i generella statsbidrag. Det säger något om de prioriteringar den här regeringen gör. Förutom det då så kan vi också konstatera att kommunsektorn räknar med ungefär 5% i kostnadsökningar på grund av att Arbetsförmedlingen inte fungerar och är helt sönderslagen i ett nyliberalt experiment. Det får ju också konsekvenser i en annalkande lågkonjunktur. Att det inte finns någon myndighet på plats, vare sig fysiskt eller fungerande, när en lågkonjunktur kommer. Kommunernas ekonomi kan ju låta väldigt tråkigt när man pratar på det här sättet. Men det handlar ju om vilket samhälle vi vill leva i och hur vi ska hålla ihop det här samhället. Jag brukar praktisera i hemtjänsten för att själv kunna ta del av, lyssna och se hur det faktiskt fungerar i praktiken. I somras till exempel så pratade jag med en av undersköterskorna i Alfta. Hon gillade verkligen sitt jobb. Men de delade turerna var något hon såg av mycket stor ondo på. Hon kunde åka hemifrån vid 6-tiden på morgonen. Hennes barn var fortfarande inte vakna. Hon kunde komma hem 22:30 på kvällen och inte ha träffat sina barn på hela dagen. Hon satt där några timmar mitt på dagen utan betalning och bara väntade. Så ser det ut i välfärdssverige. Det måste man också ha med sig. Det pågår ett undersköterskeuppror och ett förskoleuppror i de välfärdsverksamheterna som de flesta anser faktiskt vara de viktigaste vi har. Men arbetsvillkoren och lönerna är alldeles för dåliga. Och trots de tillskott vi fick igenom förra mandatperioden så är det stora brister. Vi har stora effektiviseringskrav som det brukar heta i kommunsverige. Det vill säga egentligen reala besparingar varje år. Men nu är besparingarna betydligt större. I Norrköping tror jag de ligger på 700 miljoner. I Gävleborg, där jag själv kommer ifrån, så räknar man med att ungefär 6% av kostnaderna behöver man skära ner. Det är väldigt mycket pengar. För det mesta av en budget handlar ju om personalen. Så ser det ut. I Ljusdal planerar man att stänga igen skolor. Och så här ser det ut runt om i landet. Det är kris på gång. Men regeringens prioriteringar ser inte ut riktigt så. Och det beklagar jag djupt, för det skulle verkligen behövas. Med anledning av utjämningssystemet då, som statsrådet gärna lyfter fram. Så visst, det är ju bra att det sker en liten utjämning. Men 1,7 miljarder, det är bara att ta Gävleborgs regions budget. Den är på 10 miljarder. Så förstår man att 1,7 miljarder inte gör så stor skillnad. Jag tror Sorsele räknade med att de skulle få 5 miljoner, behöver 130. Gävleborg tillsammans med statsbidragen, de övriga, skulle få 130 miljoner, behöver 600 miljoner. Det är ganska tydligt och klart att regeringen planerar inte räcker till på långa vägar. Och att personalen där ute kommer behöva fortsätta slita, slita och släpa och betala med sina hälsa. Kvinnor underbetalda med dåliga arbetsvillkor
verkar vara mindre prioriterade än välbeställda män. Och det är ju sorgligt i sig. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Ardalan Shekarabi. Varsågod. Tack fru talman och tack Ulla Andersson. Jag kan garantera Ulla Andersson att konflikten kring finansieringen av välfärden och behoven i välfärden står inte mellan Ulla Andersson och regeringen. För denna regering så kommer välfärden alltid att vara prioriterad. För denna regering kommer förstärkta resurser till kommunsektorn alltid att vara av högsta prioritet. Och det framgår också av januariavtalet. Ja, det finns andra delar av januariavtalet som fokuserar på skattesänkningar. Men så ser det ut när flera partier möts och når en kompromiss. Det är olika värderingar, olika prioriteringar, olika syn på politiska sakfrågor som svetsats samman i en kompromiss. En kompromiss som är bra för vårt land. Jag är övertygad om att vi kommer att behöva göra mycket mer för kommunsektorn. Under gårdagen kunde vi se reportaget om situationen i Filipstad. Filipstad är inte ett unikt exempel. Det finns väldigt många glesbygdskommuner i vårt land som har påverkats av urbaniseringens effekter, som har haft en krympande befolkning sedan 70-talet. Men sen också behövt ta ett väldigt stort ansvar för flyktingmottagandet. Därför är det viktigt att uppdatera kostnadsutjämningen. Ja, det är inte hela svaret. Det har heller aldrig varit budskapet från regeringens sida. Därför har vi sagt att kostnadsutjämningen måste förstärkas och uppdateras parallellt med att de generella statsbidragen ökar. Och jag är väldigt stolt över den överenskommelse som finns, som fastslår att just de generella statsbidragen ska öka, och inte bara öka utan öka i jämn takt. Det behövs mer satsningar på välfärden. Och självklart så måste villkoren för personalen i välfärden förbättras. Och det är en viktig fråga för kvaliteten i välfärden. Men i slutändan handlar det om att resurserna måste öka. Och självklart så kommer vi göra vad vi kan för att säkerställa att staten bidrar. Ulla Andersson talar om en kommande ekonomisk kris. Vi vet inte vad som händer i framtiden. Men det vi vet, det är att regeringen har genom ordning och reda i statsfinanserna skapat förutsättningen för staten Sverige att agera om det kommer en ekonomisk kris. Tack vare. Oj då. Spännande saker hända än i våra dagar minsann. Ja, jag tror inte att det händer något. Nej. Verkar lugnt. Tack vare ordning och reda i statsfinanserna så kan vi också säkerställa att de offentliga verksamheterna och välfärden får mer resurser när behoven uppstår. Det ska vi naturligtvis vara väldigt stolta över, och det innebär också att vi måste värna de ramverk som möjliggjort denna styrka. Tack för det. Ordet går till Ulla Andersson för ett anförande. Varsågod. Tack så mycket. Jo, det brukar ju vara så att Vänsterpartiet tillsammans då med bland annat Socialdemokraterna brukar få städa upp efter borgarna har regerat. Det brukar liksom bli underskott i statsfinanserna då. På något sätt brukar det alltid vara någon form av otur när borgarna hamnar i regeringsställning och ekonomin sviktar. Men om vi då tittar tillbaka på den förra mandatperioden så kan man ju se då att för då var det för regeringen viktigare att inte höja skatten än att tillföra kommunerna resurser eller att utjämna ojämlikheten. Nu verkar det vara viktigt att sänka skatten. För det är 5 miljarder generella statsbidrag och det är 6 miljarder till välbeställda i Danderyd och Djursholm. Undersköterskorna demonstrerar men blir tyvärr inte lyssnade på det sätt som skulle behövas och och jag menar också att makten skulle respektera faktiskt vad de för fram. Finansieringen av välfärden är ju central och det är ju därför vi har haft ett överskottsmål. Nu är de demografiska förändringarna här och därför skulle man ju också kunna agera från regeringens sida att tillföra stora resurser till kommunsektorn. Det är liksom en kassaskåpssäker investering. Sånt man gör när en lågkonjunktur kommer. Det skulle hindra uppsägningar och det skulle hindra stora besparingar. Man skulle kunna förhindra större förskolegrupper, ännu mer stressad personal i skola, äldreomsorg och vård. Men det är inte det man gör. Och även om statsrådet försöker liksom lyfta fram utjämningssystemet som
ändå någon form av väldigt central och viktig faktor, som det egentligen är, så har man ju inte sett över den viktigaste och stora sidan där pengarna faktiskt finns, inkomstutjämningen. Utan man rör lite grann i marginalen. Och visst, Stockholm skriker, det gör de jämt. Men i stora hela så förändrar man ju inte så mycket. Vi behöver stora resurstillskott. Sveriges kommuner och landsting menar 38 miljarder förutom de 15 som regeringen planerar att tillföra. Och då ska ändå 40-tal kommuner höja skatten och ett antal landsting. Det här håller inte ihop. Och som jag sa i min inledning, det här handlar om vilket samhälle vi vill leva i tillsammans. Om vi ska kunna ge människor hopp inför framtiden så måste de basala välfärdsverksamheterna få resurser så att de kan fungera på ett tillförlitligt sätt. Och personaltätheten idag är inte vad den borde vara. Den behöver ju öka. Och det ser vi ju inga planer på från regeringens sida. Och det beklagar jag. Vi kommer att kämpa på, för det behövs en annan politik. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet för ett sista anförande till statsrådet. Varsågod. Tack, fru talman. Vi behöver alla kämpa för att stärka den svenska välfärden. Vi behöver alla hjälpas åt. Vi behöver alla bygga upp samarbeten och gemenskaper som handlar om att sätta välfärden först. Ulla Andersson är en mycket ärlig debattör, har alltid varit det. Då vill jag bara passa på att korrigera också att 5 miljarder är ju inte hela summan för de satsningar och förstärkningar som regeringen kommer att göra när det gäller kommunsektorn. Det framgår väldigt tydligt av januariavtalet att de generella statsbidragen ska öka i jämn takt under hela mandatperioden. Så det är direkt felaktigt att ställa en skattesänkning mot 5 miljarder. Vi pratar faktiskt om ökade resurser under mandatperioden till kommunal sektor. Och jag kan verkligen instämma i den bedömning som Ulla Andersson gör vad gäller kommunsektorns kommande behov med anledning av den demografiska utvecklingen. Och Ulla Andersson vet ju också att just mot den bakgrunden så har det varit så otroligt viktigt för den här regeringen att under förra mandatperioden upprätthålla de finanspolitiska ramarna för att vi ska kunna investera när behoven växer. Självklart kommer den här regeringen inte att svika kommunsektorn. När behoven växer i kommunalsektorn så kommer också staten agera. Det kan ni vara helt säkra på. Tack. Därmed var interpellationen.